3222. DE är en parallell transversal. Beräkna längden av sträckan I. Det är också 3208 i matte 2C. Okej. Ja. Som sagt, man kan göra hela tiden med transversalsatsen och topptriangel. Så jag kan börja med topptriangel igen. Satsen. Som säger så här. Om den här är 2 och hela är 5, så det måste vara 3,0. Så om jag börjar med den liten då, så är jag 3 är y, du är där med 6,0, börjar med den här först. Är lika med. Vad blir det? Den liten igen, det är 3,0, du är där med 5,0. Så multiplicerar vi med 6,0 till båda. 6,0. 1,0, inte 0,8. Så den här blir 1. Så har vi y är lika med 18 dividerar med 5. Så det blir 3. Sen 3 femtedelar 0,6 centimeter. Så vi provar lösa den med topptriangelsatsen då. Eller transversalsatsen. Transversalsatsen säger så här. Y dividerat med. Men det finns ingen här. Så vi kan inte använda transversalsatsen. Det är den som är begränsningen till transversalsatsen. Ibland man kan inte använda den här. Om det finns ingen längd på den här. Men däremot topptriangelsatsen är lite mer flexibel än transvelsalsatsen.